Min fina lilla kuppe. Han är inte död. Han har bara flyttat till Jakobsberg. Nej, men hallå där. Det är några grannar här som vi behöver varna för. De är lite koko, det får man säga. Er son berättar att ni ska renovera. Har ni bygglov? Lyssna. Ljudet av grannsämja. Finaste familjen. Säsongspremiär 5 april på TV4.